hundelev till och det är Joakim Lindahl. Var det fel efternamn? Joakim Lindahlskvarg. Joakim har vi här i alla fall och du gick hund, men tog ett villospår. Du är inte inom hund. Nej. Vad har du gjort sen efter gymnasietiden? Ja, jag har jobbat på mjölkgård och sen nu jobbar jag på Venna gårdkött på Lagaberg. Närmare. Så. Man ska äta upp mikrofonen. Det brukar vara ett bra tecken. Mm. Jaha, Venna gårdsbutik där. Vad är det du gör där? Ja, jag är både djurskötare, slaktare och styckare där. Spännande. Så hela cirkeln. Mm. Hela cirkeln. Mm. Och vad är det som gör att du har hamnat där? Det var också ett villospår. För att jag trodde att jag skulle fortsätta inom mjölkgårdsbranschen ganska länge då. Sen så ringde Beatrice Jason och sa det att de håller på att öppna ett nytt gårdsslakteri borta i Timrå. Och de letar efter folk som kan slakta. Och jag har ju viss erfarenhet och jag slaktade ju några grisar med henne. Så var det ju, första slakten var ju faktiskt här på Real med Johan Bellskog. Så det var han som väckte gnistan i mig. Och då sa jag det att ja, men jag ringer dem och så åker jag dit och kollar. Sen har jag fastnat där. Och då tänker jag så här, hundinriktningen. Och så hamnade du så mycket med lantbruksdjur. Hade du en tanke på det när du började här på realgymnasiet? Nej, alltså det var ju Nordvik. Men sen så var det att jag orkade inte hålla på och pendla. Så att då tänkte jag att jag kollar väl runt Sundsvall, Timrå. Och då var det ju nytt öppnat här i realgymnasiet. Det var andra året tror jag. Så de hade haft det. Det var litet, det var ju då det var ovanför Dragon House. Och men de hade ju inget jordbruksinriktning, rent jordbruk. Utan det var ju djurvård och allt det där. Men jag tänkte hålla på med smådjur är inte min grej. Utan då tänkte jag hund, jag har en hund. Och det är bara att branscha ut sig därifrån. För man kan ju göra allt runt om. Vi har ju både jordbruksinriktningar och allting på själva hund och D9 och allt sånt där. Så det var ju ganska brett ändå. Mm. Ja, men vad fantastiskt att man kan gå hund och sen hamna kanske ännu lite mer då med lantbruksdjuren. Ja. För det är ju en stor del av vår utbildning att man också får träffa på lantbruksdjur. Precis. Ditt bästa minne från realgymnasiet då? Ja, men det är ju såklart alla gånger speciellt hunddagar och så när man åker ner på hundmässan och allt sånt där. Men det är ju liksom bara allting som har med djuren att göra. Jordbrukslektionerna tyckte jag var roligt, naturbruket och biologin och allt sånt där. Matten och svenskan och allt det där var ju bra. Men det får man ju ta som det är. Ja, precis. Onda med det goda. Ska man gå gymnasiet så kommer man ju inte undan de gymnasiegemensamma ämnena. Så är det ju faktiskt. I alla fall inte om man vill plugga vidare. Nej, precis. Dina framtidsvisioner då, vad är de? Ja, än så länge så känns det ju som att man har liksom knappat rätt där och trivs på jobbet. Och det känns ju knappt som man jobbar när man är där. Så jag tror jag håller mig kvar där tills vidare. Tills de inte vill ha mig där längre. Ja, men vad roligt. Då är du ju verkligen på rätt ställe, Joakim. Ja. Ja. Då tackar vi dig, Joakim, för att du hade tid att komma till oss. Ja, tack själv.